som sagt var. Ska ner i den värsta jävla grottan här nu. Instängda här. Gick in här så stängdes porten igen. Eller fällan. Ja, läskigt. Ska se om jag kan höja volymen lite på det här. Jag ser om det hörs kanske ändå. Ja, det är ganska bra ljud tror jag. Jag ska bara se om jag kan ändra volymen, va? På något vis. Han kommer ut dit då. Han kommer inte dit. Han ska komma hit till menyn hit ner. Får jag inte det för? Ja, skitsamma. Uppenbarligen skiter vi i det. Så då. Så jag har hög volym här kanske, är det därför eller? Nej. Vad gjorde? Jag kommer inte ihåg vad man gjorde nu ens. Vad kan jag göra? Kan jag göra saker och ting? Ingen pistol, vad är det? Och det hade jag, bra. Det är bra att ha det, ska jag säga. Okej, ner här då. Fan händer då? Massa fällor och skit, tror jag. Oj, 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 oj. Fatta att gå här på i verkligheten. Åh jävlar, vilka hål det var. Nej, jag ramlar ner. Klarar man uppenbarligen. Äckligt ljud, jag vet precis, jag hatar när det så här, det blir så här lock i öronen, men när man kommer till vattnet. I verkligheten. Okej, nu är jag körd, men jag kommer inte upp härifrån, garanterat inte, i varje fall. Ska jag ner här, var det så? Jag hackar, okej. Jag ska hitta någon ficka man kan få luft ifrån, här borta, va? Här kommer jag upp. Oh, jävlar vad trångt det var här. Jesus Christ. Hur ska jag hinna det här? Hur ska jag hinna den här skiten? Jag har aldrig talat. Det där måste vara på gränsen. Jesus Christ. Okej, okay, ja. Kan man hänga här? Det kan man inte göra, va? Är det någon för? Måste gå och kolla om man kan göra så. Ja, hon tar andan automatiskt. Okej, okay, bra. Kan man stå och titta så här. Ska vi nu då? Ska vi upp här? Okej. Okay. Ska akta oss för den där röda här, tror jag. Kommer ta tag i mig, känner jag, den där med rönan, alltså. Vad en känsla jag får. Rent så här logiskt. Där var det ju för fan. Det var ju där.
Hörde ni musiken eller? Okej. Okay. Fan, spelar på nätterna alltså. Vilken musik, äcklig musik det vart. Jonah, I've come out in some sort of cavern. There are signs that people have been here. Jonah? Ja, jag har inga... Vi ska mötas på andra sidan, mina polare. Men jag vet inte hur... Skulle mötas där på ett ställe, sa han. Vad fan ska jag göra nu då? Jag kan inte kunna hoppa här, va? Kan jag göra det? Kunde jag. Jag vet inte fan, kan jag hoppa här verkligen? Måste kunna klättra här eller? Nej. Klättra här kanske, på sidan. Ja, det är en bugg tror jag, eller? Dit på något sätt. Hur ska jag komma dit då? Så låter. Jag hoppar till den där kanske. Ja, det skulle jag göra. Okej. Och sen upp dit då, eller? Sen då? Nästa. Kom upp dit upp. Det gjorde jag inte. Okej, jag ska över här. Så nu ser jag. Jag ska över hit. Sen då? Upp här på de här, eller? Nej. Upp här, eller? Nej. Det känns som att jag ska upp på den där äken, ska jag inte det? Det känns som det är stenar som är... Du ska dit bort. Dit kommer väl inte. Hur ska det gå ut? Jaha, vänta, det är en sån där jävla där. Jag såg inte den där väggen. Ska dit på står det ju. Det kommer inte dit på den här vägen. Jonah, if you can hear me, I think I'm still on the path at the spider trial. I'm gonna get to the top. Prova ska han. Ska jag prova upp här först då? Jag vet inte om jag mötte på någonting elakt här någonstans. Åh nej, det är värsta labyrinten här. Kommer säkert gå sönder också när det går här. Okej, dit ska jag tydligen sen tror jag. Jag provar att gå ner på ett annat ställe då. Ska ta här först. Man hittar någonting, någon XP-variant va? Det var så samma ställe, ja det måste det vara. Vad låter man så äckliga ljud?
Okej, vad står det där? Man ska hoppa eller? Hoppa med den där fyrkant. Okej, vad ska jag göra så? Aha, ska man göra så? Jaha, nu är jag på samma ställe igen. Hur svingar man här då? Okej. Okej, man ska hålla det så. Åh, det är för jäkligt ljud! Oh, den här ögat. Jonah, I'm at the next trial. The Eagle. It has something to do with the wind. I'm still tracking west. Heading downward now. There's an underground river. Jaha. Öppna kanske? Jag gillar det här spelet. Synd att inte flera gillar det här spelet. Titta på det. Man ska gå dit bort då. Jag måste ju upp där någonstans. Men vi kan komma upp där. Jag kommer upp där istället. Nähä. Upp här då, på de här. Ja, här går att klättra på. Så. En camp också, det är bra. Jag säger vad det var. The end of these trials. The hidden city, but what else? I hope it's all right. Fyra skill points. Revening. Ta allting känner på väg. Jag vet inte vad som vad här egentligen. Ska jag ta något rött kanske? Ta lite av varje så här. Jag vet inte, jag läser inte ens vad det är för någonting längre. Ja, jag hade ingen mer bara, eller? Nej. Okej, nu kommer en gåta igen här. De gillar jag också lite grann, gåtorna. När de är logiska, hyfsat. Still standing after centuries of earthquakes and storms. Det känns lite jobbigt ändå att lösa problemet här. Vad ska jag göra för det? Vad händer? Vad ska jag hitta på för någonting? Jag säger ingenting heller nu. Jag hoppar över här, jag kommer dö då. Där kommer jag dö. Vi ska inte hoppa. Var det? Vad ska jag göra för något då?
Att de kunde bygga på den tiden. Mer här kanske. Jag vet inte vad jag ska göra för någonting. Jag har inte sagt vad jag ska göra ens. Hoppa ner här. Jag kommer dö om jag hoppar ner här. Okej, okay, jag klättrar här uppe bara. Åh jävlar. Jag får ta hålla de här grejerna. Nej, spelet hängde sig igen. Jag brukar göra det ibland, mitt jävla fucking spel hänger sig ibland. Åh, jag är ledsen jag blir på det där. Ett ögonblick. Det är bra sist att spela den här skiten. Man kan ju massa inställningar och skit, jag vet inte vad som är bra att göra här. Tryck på allt Z. Så är det. Allt Z. Prestanda. Aktivera automatisk justering. Nu låter inget bra här eller någonting där. Jaha, kan du inte ställa in bästa kvaliteten på det här då? Vad är jag för nytta där? Jag får se vart jag hamnar något annat då. Men jag borde hamna vid elden precis innan där va? Så kan man lägga in det här på Twitch eller? Jag ser, kan man göra det? Eller på, vad tror jag? På TikTok eller?
tycker inte man kan göra så mycket där, nej. Jag fick börja här nere, okej, det är bra. Need to find where to start the machinery. Might be a ladder if it was the right way up. Have to climb down. Climb down, okej. Kan jag gå här? Här kan jag inte gå. Jo, det kunde jag faktiskt göra. Hoppa den här, då kommer jag dö. Nu har jag hoppat dit, okej. Det går sönder när det går här. Det känns som det lite grann. Climb down. Nu klättrar jag upp igen. Okej, det här kanske klättrar, eller? Nu kommer jag fan neråt. Va? Jag tror inte tagit där för. Känns som att det räcker där ju. Jag tror det här är rätt väg i alla fall. Det måste vara rätt väg det här. Eller? Där har jag varit precis där, ja. Prova hoppa igen. Nej, det här kan bli ingenting där. Nej. Då skiter vi där då. Men jag måste ditåt antar jag. Need to find where to start the machinery. Vad jag missar för någonting? Have to climb down. Klättra ner här då? Går inte det? Klättra hoppa ner här bara? Nej, här går inte det. Då måste jag gå här någonstans. Men hur ska jag ta vägen vidare sen då? Nej, det går inte. Jag vet inte fan, vad fan ska jag göra det? Va? Det är svårt att förstå vad man ska hitta på. Det kommer inga annanstans. Den här igen. Kan vi hoppa ut på den här? Det går inte heller. Oh, det är långt ner alltså. Need to find where to start the machinery.
Det är inte så långt ner dit, nej. Kan jag bara hoppa ner dit då? Vi går på den där, den här kan jag inte gå på. Det känns jättebökigt. Här känns jättekonstigt att gå på den där. Va? Jag kommer inte dit heller alltså. Vad ska jag ta vägen nu? Jag förstår inte vad jag ska ta vägen nu riktigt. Det är som är problemet. Okej, okay, man kan göra så också. Okej. Okay. Man kan göra så också. Vet jag det också? Man kan använda den där kroken i den där grejen där. Kan man göra det hela tiden eller? Nej. Okej. Okay. Bra, vi har väl öppnat nytt eventuellt. To pull this by hand. Vad ska jag skjuta då han då? Jag ska inte längre ner va? Ska jag det? Upp här tror jag. Ska vi prova chansa på det? Jävlar, nu är vi ute på andra sidan. Shit, vilken jävla meck. Ja, nu går det lite bättre. Okej, den här ska jag tydligen skjuta på, eller? Ja, det kan jag faktiskt. Jag kan komma och sikta därifrån faktiskt. Okej, jag ska stå här. Skjuta på... Vart är den då? Är där borta? Titta! Whoopsie, vad händer nu? Vad händer? Magnificent. Gjorde den skillnaden nu? Gick greppet av eller vad hände? Det har jag klarat det redan. Ja, jag ska hoppa till den där säkert. Chansar på att du ska göra det. Oh my god. Okej, okay. Kan stå här, kan du stå här? Jag vet inte hur länge dock. Vad ska jag nu då? Ska jag upp den där eller ska jag upp den här tror jag. Det måste jag kunna göra eller? Jajamän. Nu då, kommer jag åka ner där, jag kommer dö nu. Jag klarar mig där. Jaha. Jag vet inte ens vad jag ska någonstans. Ska jag upp den där eller? Ja, dit kunde jag komma. Va? På samma ställe igen där jag var förut? Nu förstår jag ingenting. Förstår jag ingenting? Ja, ah, okej. Okay. Det rör på sig alltså. De där rör på också på sig, de här grejerna. Också rör på sig. Den där rör inte på sig. Ja, den rör inte på sig. Kom hit då. Okej. Okay. Där kommer jag inte.
Måste jag göra något mer nu eller? Den där måste... Okej, seglarna. Man måste ha seglarna för att seglarna ska fungera. Det är det. Okej, det går ut på det här spelet. Just nu. Man måste skjuta den då. Ifrån. Vart man kan skjuta då? Är det för att komma från början? Ska ni göra här kanske? Jag måste se något segel, eller den där sån där vinschgrejen. Dom då? Det är väl någon utanför där va? Det brukar vara det va? Kan jag få upp här? Kan jag hoppa ner här kommer dö då? Då kommer det vara dåligt början igen. Var inte jag här från början? Nej, det kan inte ha varit. Jaha. Därför börjar jag det här. Jag tänkte bara att jag måste göra det från början igen. Jag måste fan göra det tror jag. Nej, jag måste göra det från början. Typ. Vart är den andra vinschen någonstans då? Borde vara hög, alltså det borde ju vara högre upp. Borde inte, kan inte vara längre ner igen. Du får kolla, klättra upp igen. Kommer jag högre upp här någonstans, tror jag. Det gör jag ju inte. Jag måste stå vid, det är inte säkert att vi står vid den, jag kan stå vid den andra, jag kan stå vid den där istället. Känns det någonting här bakom alltså? Det är där bakom. Det verkar vara här bakom någonstans. Har du skjutit sönder den där då? Väggen eller? Nej. Jaha. Där kanske jag kan gå. Här kan jag i alla fall gå. Då ska jag ut där någonstans som jag tänkt från början. Där ute finns säkert en ny sån där vinsch. Ah shit, vad hände? Vad gjorde du där för någonting? Vad gjorde den för något? Ja. Sönder den här skiten på något vis. Nej. Oh shit. That was close. Okej. Där är en vindgrej. Okej.
Kan jag ställa mig här då och skjuta igenom här eller? Jag antar det. Man skjuter sönder det här. Kan man inte bara skjuta sönder skiten? Ska jag skjuta någonting här? Ska jag bara skjuta så här? Då? Det är jättekonstigt. Nej, inte ett dugg efter det. Have to access the central pillar. Jag vet. Men hur ska jag komma dit då? Någonting där ju. Det verkar jättekonstigt att jag kan göra sådär. Men det har någonting. Ja, jag kanske ska skjuta igen då, eller? Kan man göra det? Jag vill bara skjuta sönder den här väggen, för det är här bakom det är ju. Men det är här någonstans. Jag vill inte sikta det helt enkelt, så är det bara. Jag måste göra det mer. Gick sönder här, varför fick du sönder här för? Got to be a way to open the door somehow. Jag kan dra i den bara. Det var inte svårare än så. Jaha, till och med öppna dörren här. Okej, det tog lite långt. The lever is too worn to hold the door. Okej, ja då så. Jag hittar den där, var den där borta? Fan, den där. Vart är det något där va? Nähä! Så är jag för långt ifrån nu. Det är fel. Oh damn, that won't work. Nähä. Vänta då, gör så här då. Få det härifrån. Vänta, gör så här då. Säkert kan man göra så här, tror. Prova. Så, titta! Perfectus! Good, the ladder should turn now. Så, steg två. Tar ni eller? Jaha, kanske är meningen då. Åh, shit! Vad hände precis? Got to find another way up. Vad hände? Gick det sönder någonting eller? Wow. Another way up, sån där. Maybe I can climb the machinery. Okej. Okay. Det var faktiskt. Hur ska jag... Det visade gult där, men ändå så kunde jag inte göra något. Nej. Maybe I can climb the machinery.
Shit. Okej. Okay. Tack så för saker och ting också. Vad ska jag? Ska jag ut här eller? Det känns lite fel att klättra ut här, känner jag, eller? Ska jag upp eller ska jag någonstans? Jag ska in dit alltså. Rör den på sig den där jäkeln. Det gör den faktiskt. Men jag kan inte stoppa dem där, det känns ju lite ologiskt. Jag måste göra något mer efter det här. Jag måste göra något mer. Jag måste ta vägen någonstans. Jag måste upp den här då, eller? Kan jag stå på den här uppe, eller? Det kan jag faktiskt göra. Okej. Här är en sån vägg också. Man kan klättra i. Jag klättrar dit bort, det känns jätteologiskt. Fast det är det jag måste göra, tror jag, om jag ska vara ärlig. Måste andra sidan liksom, det är lite halvböket att komma dit uppenbarligen. One more climb. Okej. Just got to keep climbing. Jävlar, högt upp där alltså. Okej, okay, hoppa dit. Där är den alltså. Där är den grejen. Oh, vilket långt hopp. Jag kommer inte upp där. Nej, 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 nej. Varför blå för? Betyder det att jag kan använda den, eller? Vad betyder blå? Jag klättrar på den där jäken, men hur ska jag komma dit då, är frågan. Alla kanske inte funkar att klättra på, kan det vara så? Den här ser du inte kunna klättra på, eller? Den här kan jag klättra på. Jag kunde inte det. Jag kanske till och med kan hålla mig i den där. Jag behöver inte skydda mig på. Okej, okay, man gjorde så. Ja, nu är jag högt upp. Jävlar! Wow. Okej, vad ska jag göra nu då? Ska jag upp här också eller? Nej. Shit, kan jag stå här på den här uppe eller? Ska jag verkligen stå här uppe? Det känns ju lite läskigt. Harukan, face to face in a temple built in your honor. Should be able to make my way down to the chamber from here. Hur? Jag hoppar från direkt. Där. Det känns säkert att göra så. Okej, okay, jag kan göra så. Och sen ner då. Vilken pärs. Okej, okay, jag ska springa dit också nu på den där. Antar jag att göra så här, eller? Antar jag. Hoppa nu då! Oh, det var inte så det jag skulle göra. Eller var det kanske det var? Shit, jag uppgå sönder den där. Eller höll den? Nej, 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 nej! Släpp de taget för. Please, ja, låt mig komma där nu. Börja bra, tack. Pfff.
fan sagt en spagnol? Hinner jag inte göra den här gången eller? Hinner jag det ändå? Shit. Ja, vad ska jag ta vägen då? Nej, den tappar taget. Ta vägen riktigt. Hoppa upp där, okej, där kan jag hoppa upp på den. Oh my god, upp igen då, snälla. Upp då, upp. Shit, spring! Oh my god. Så bara snacka direkt, hon har precis kommit upp där. Så när jag dödade flera gånger. Så bara snacka plötsligt, vart han gör. Shit, fan, va? Det ryker. Är det någon som bor här eller? This appears to be Incan, but it looks newer than the stone underneath. Was this made later? Guld. Det här guldet är nog värt mycket. Det är nog riktigt guld, ingen fake guld. Ta för lite för tiden. Både det finns fällor här, det känns som det ska finnas fällor här. Inte vatten igen. Ska bara rakt fram ju. Så gjorde man sådana healing-grejer. Har jag en healing kvar? Ja, jag tror det. Jaha! Jättehopp dit. Ska jag upp här på något vis? Ska jag komma dit upp då? Klättra här, det kan jag inte göra. Jaha, åh shit, vad gör du där för någonting? Man kan inte gå på sidan där, nähä. Vad ska jag nu då? Vilka fel jag fall eller? Vadå? Jag kommer inte upp där. Går runt här så ramlar jag bara ner igen. Ja. Nu kommer jag dö. Åh jävlar. Okej. Det var något konstigt. Det var ju långt ner till backen. Hamnar på den här sidan, då betyder det att jag inte ska vara på den sidan då. Eller hur? Kan du säga så?
Prova hoppa dit, det känns jättelångt att hoppa dit. Måste ni hitta alltså, vad är fan? Kan man kasta såna? Man kan inte kasta såna grejer härifrån, eller? Nej, det går inte att göra det. Jaha. Vad ska jag hitta på då, tänkte du? Har han fastnat eller? Jag dör om ni gjorde det där. Gjorde inte det? Man får ingen fart där alls. Man vill inte springa längre. Jag kan inte gå där. Okej, va? Det visar bara deepport ska jag. Ja, så visar den de här två pelarna där, de här två hänggrejerna där. Men hur ska jag komma dit då? Jag måste ju upp här på något vis. Man skämtar du? Jag ska upp här. Oj, den där var inte lätt. Den var inte lätt. Det måste jag hålla med om, den var inte alls lätt.
Jaha. Åh, oh, shit. Okej. Okay. Ska inte göra så där. Okej, jag skulle svinga mig åt rätt håll bara. Det ser ugglig ut den där, ser du det? Nu håller jag med, damn it. Shit. Okay. Got to be more careful. More careful. Det är inte lätt. Vad är det för ting ens där? Okej, den går sönder också. Åh, oh, shit, det gick sönder alltså, den där. Ha, vad tar nästa då? Nej, jag förstår det. Nej, träffar den ju. Vill du prata i WC? Toaletten eller? Can't stay here. Ooh, den är också sönder eller? Han måste vidare, fort. Nej, jag tog den ju. Poppy också med. På toa. WC. Okej, lite fokusering nu då. Jag måste sikta bättre. Oh, det var nära ögat igen. Oh, nej, det gick sönder! Oh, jävlar vad nära det var. Nej, jag tog ju sista! Kula! Jag tror vi kallar det för DC. Kanske inte gör. Kanske är det båda. Jag bara skojar med er. Can't stay here. It's giving way. Men varför tar jag den där för? Det sista verkar vara jättesvårt plötsligt. It's giving way. Tack för den. Was close. Jag dog flera gånger. Okej, vad ska jag nu? Vad står det? Jump! Oh my god, vad ska jag nu då? Okej, nu ska jag hoppa och dyka. Så, bra, gött. Oliver, spel! Hur då menar du? All right. Okay. Shit, det här känns som att det kan vara fällor och skit. Jonah, I may have found it. The hidden city. I'm gonna look for the serpent with the silver eye.
Och då jag råkade vad? Vad? Jag ser ingen band. På vem? På mig eller? All full up. Can't carry any more. Okej. Okay. På DC eller vadå? Okay. Shit, massa folk här, för fan. Massa folk här. Det var ju någon här nyss. Jag tyckte det stod, den jävla, jag gjorde inte den tydligen. Vad ska jag göra för någonting nu då? Upp där, jag vet inte riktigt vad jag ska göra där uppe. Och det är någon här, ja. Who's there? Almost. Hello? Va? Come on. I can hear you. Hello? Get back! You don't belong here! Listen, I know it hurts, but... Malfurtul! Who are you? What's your purpose here? I'm a researcher, Lara Croft. They'll be back. We must find safety. Bring her. You're not only my son, you're my heir. You must not court unnecessary danger. Have you not been there? This woman has found us. I'm glad you're safe. If you're not with the cult, how did you find this place? I followed a map from a temple. I was expecting ruins, not you or any of this.
cult. Why did they attack your son? I recognize their insignia. I know them as Trinity. I'm trying to stop them. Stop them from doing what? They're looking for an artifact. Some sort of box connected to a moon goddess. Why do you want it? To steal it? So? No. I just can't let Trinity, the cult, get to it first. They're too dangerous. Why? What have they done to you? They killed my father. Can I show you something? Do you know what this is? This is Paititi. You're already here. Paititi, the hidden city. But what's this eye? That is a place of death and sacrifice. And you think your artifact is there? Yes. None who has gone has ever returned. I'd be willing to try. You would risk it simply to stop the cult? Yes. Bring him in. Jonah! Are you okay? Do you know this man? He's my best friend. Abby. She's fine. Who else is looking for you? There's no one else. I believe we're seeking the same thing. We will bring you to the serpent with the silver eye, but we'll keep your friend here. You won't get very far if you're hungry, and he will not be comfortable. You don't need to do that. It's fine. I'll stay. Itzli, get this woman some clothes. Uchu, keep him company. I'll be back as soon as I can. Clothes för nya kläder nu, eller så jag passar in, eller? Pretty nice place. Quiet. Ja, titta. This is incredible. Hidden City, complete. I don't know your name. I apologize. As the rebel leader, I have to be careful. I am the rightful queen, Unuratu. Itzli, you still have a scouting report? Yes, there was look around if you wish. I will be in the market across the river when you're ready to find the box of fish. Stod det till er här när ändå går runt med det, så. Ska jag följa efter henne antar jag, eller? As you can see, secrets don't stay secret for very long in Paititi. If you were to deviate from the plan, you'd find out quickly. I see that. She's here to help me find something I lost. You don't have to worry about that. Was father a scout when he was my age? He was a hunter. Was he ferocious? He could be. All full up. Can't carry any more. Spring away. Jag går tillbaka till början igen, det kanske inte är så bra. Kan jag kapa av linan här eller? Blir det problem eller? Jag kanske kan åka ner här förutom.
Jag genar det här, jag orkar vänta på henne liksom. Men det kanske jag ska ha gjort förresten. Vad händer med den här? Kan jag slakta den eller? Vad händer med att klicka på trekant här? Tror du trekant nyss? Nähä. Ah, skitsamma. Vart tog hon vägen nu då? He has them. Enough, Taki. You lost your dice. Vad ska jag göra för någonting? Försvann hon någonstans nu då? I caught a fish once at home, in the well. Papa says it's because there are tunnels filled with water under some houses. Nu sa ni maket där borta, ska jag ge bort ju. Upp här, ja. Beautiful, jag bara springer igenom den skiten. I don't recognize you. What are you doing here? Where did you get that tunic? It was given to me by Unuratu. Oh, you are the queen's guest? I meant no offense. Please, you must forgive me. It's all right. Don't worry. How may I help you? Man kan köpa den här. Jag vill kunna, det kan jag sälja också. Det kunde jag fan göra. Hur mycket skit jag har. Jag köper någonting man kan ha flera, man kan ha mera grejer på sig. Jag vet inte det någon av de här. Skitsamma. Det var hon ju. This cultist waiting for their deity to appear. When the catastrophes come, the god Kukulkan must be sacrificed to power the sun, otherwise the world dies. Sacrifice a god? The sacrifice is my duty, but this cult leader will take my place and attempt to become the god. He believes we can remake the world and live in a paradise of his design. Remake the world? What? I've heard those words before. There he is. I know him. That's Dr. Mingus. Behold! The instrument of our unity and salvation. Soon, our dreams of peace and safety will be realized. They already call him Kukulkan, but his real name is Amaru. He was born here, but raised, lied to by outsiders. The people believe in him. But you don't. My late husband, Saidi, was his brother. They had differences over the future of Paititi. When Saidi died, Amaru devoted himself to the cult. You have seen the storm. You are worried about worse to come. I assure you that Paititi will persevere
and thrive forever! I know him. If Amaru's successful, all of us who disagree will never see this paradise. The rebels will be discarded. Not if they don't find the box. Yes. Our best hope is to find it first. Perhaps Amaru might still be brought to see love and reason. Death to the outsiders! Retribution will come! Hakan, enough! We must strike while the snake is within reach. Justice will be met in good time. Do not jeopardize a rebellion for the sake of impulse. Edsley, go scout ahead. We'll meet you at the edge of the mountain. Last warning. Go. Follow Edsley. Your clothing won't hide you long from these guards. Okay, I'll find the box. Have a box, Scott. You've been warned to keep the peace. I was just out for a pleasant stroll with my son. Amaru is losing his patience. It won't happen again. Jonah, can you answer? Yeah, me and Uchu set up camp. Everything's okay. Dominguez is here. He's the leader of the cult of Kukulkan. That's what Unuratu's rebels are fighting. What? He's been here for years. Trinity controls Paititi. Whoa. I'm going to the Eye of the Serpent. We have to get the box before the next cataclysm hits. All full up. Can't carry any more. Det kan göra såna grejer då. Så jag kan göra någonting här. Jag är fullt där. Här. Jag har pilbåge. Kan jag pilbåge då? För att skjuta in. Okej, det var fullt. Plocka på mig, jag vet inte om jag ska plocka på mig, men det känns som det är bra att göra det. Jaha. Ta den här då. Nej, det går inte att ta vidare den där. Jag skjuter den då. I don't have enough space for that. Allting är fullt nu. Ganska hitat. Jag ska ta printskin på den här röven eller? Vad ska jag? Upp där? Ska jag ta vägen? Fin här antar jag det. Ja, hit ska jag. Var är min mor? She's settling matters between the guards and Hakan. What's it like outside by Didi? Well, a lot of things. It's a very big world.
Bigger than Paititi? Bigger than 100 Paititis. What? Will you take me there? I think your mother might have something to say about that. What you're looking for is in there. How will I know when I found the right chamber? By the smell of death. If you survive, you can find your way back through the old irrigation system. I'll meet you there. Be careful. The cult often patrols there. Okej. Här är kartan som vi såg förut. Mappen där. Okej, nu ska vi se. Nu ska vi in i en ny grottjäkel här. Här är alla dött jämt. Kan man ha pilbågen? Nu kan man ha pilbågen, bra. Vad snyggt spel ändå, för fan, det var gammalt, jag vet inte hur gammalt det här spelet är, men det är ju rätt så gammalt, va? Det känns här känns som att det kan vara fällor och skit, eller? All right. Oh shit. Okej, då ska jag köra mer gånger nu. Mycket grottor idag. Inte mycket skjuta. Får jag inte ladda mer för? Nu. Bra, bra, bra. All right. Oh, när jag torskar den igen alltså. Okej, okay, nu ska jag alltså dit. Hoppa direkt då, eller? Så här. Hoppa! Okej, man måste göra dubbelt. Okej. New base. Får savea här då. I don't think anything could have prepared me for this place. The people, their history, everything they've lived and who they are today. To hear him tell it, Amaru, Dominguez, Kukulkan only wants to keep Paititi safe. But I've seen the lengths he'll go to. The murder and cruelty. I have to stop him. Jag vet inte, det är bäst, det är väl bäst jag har där, men inte det. Okej. Kom in här. Missing gear. Okej, jag måste uppgradera kniven. Kan jag göra det här på en gång då? Det kan jag inte göra, okej. Okej. Var ska vi då? Upp där, och vad ska vi dit upp? Ja, nu kommer vi jobbet. Jag vet inte om man kan hänga den här eller inte på en gång. Det gick inte alls. Ja!
Måste komma högre upp på något vis. Jaha. Okej, här har jag inte varit. Okej. Men där fru där, kan man inte komma hit först då? Fan, därför kom jag ju för helvete. Eller hur? Hur inte det? Det här känns inte så bra. Okej, här luktar det vanilla. Här luktar det döden, tydligen. Jävla mycket. Okej. Ser du hur mycket flugor och skit det är? Det hänger till och med folk i den här jävlarna. Fälla skit här. Det är bara fällor och grejer. Oh shit, vad är det varit? Gått upp där, gått upp där. Fan, ska jag ta vägen? Tillbaks igen, tillbaks. Luktar så illa. Fan. Jag har fastnat här nu. Jag kanske skulle dit, jaha. Åh, oh, shit. I'm gonna be sick. Oh my god. Vidrigt, jag puttar ner den här, nej jag kan inte. Kolla mycket döda folk det ligger här, varför gör du det för? Mycket fällor och skit här eller? Kolla precis. Oh my god. Jag ska gå på den här garanterat. Går den sönder också eller? Oh shit, den gick sönder. Oh shit. Holy shit. Ska ta vägen nu då? Throw. Vad jumping. Okej. Okay. You can do this. Shit då. Nu fan. Man är så dött här. Var det någon där? Shit, det är någon där ju. Kan jag sacrificea dig också eller? Nej, jag kan inte skjuta dig. Okej. Kan inte använda den, nej. Ska jag upp dit igen? Ja, det verkar som att jag ska upp här.
Nej, det ser inte. Oj, inte upp det på målen. Shit alltså. Högt upp nu också. Massa flugor, ser ni det? Jag hör ni det? Vilket döda flugor det är alltså. Döda flugor ska jag inte säga, det är mycket. Mycket flugor och skit. För döden liksom. Man gillar att käka dött. I guess I have no choice. Jävlar, en massa döda, en massa dött skit här. Ja det. Oh my god. Fan ofräscht det här va. Jag krälar bland blod och äckel. Kan jag döda dig eller? Den är galen den där snubben. Is this one of the rebels? Fan mycket folk de har offrat alltså. Nattum har offrat hur mycket folk som helst. Somewhere. Offrat hur mycket som helst nattum. In här alltså. A serpent with a silver eye. I'm on track. Yes, through there. The smell keeps getting stronger. And det blir ännu värre alltså. Laura, how's it going? I found another serpent with a silver eye. I must be getting close. You? Talking tattoos with Uchu. Tattoos? Yeah, you saw Unuratu's, right? It has a heron and an eclipse on it. That might have something to do with the silver box. Okay, nu kommer det bli ett jävla hopp nu alltså. Jag ska ända hit bort, tror jag. Hoppa! Ohohohoho. Gick bra den här gången. Nej. Jag vill stå och se oss där. Looks like this is the only way, okay? Have to burn that barrier. Okej, måste jag göra någonting med det här borta först, va? Gotta be a way to burn away that barrier. Bör, men fan, jag kan skjuta med pilar, kan inte göra det. Tyvärr. It'll need an accelerant to burn. Vad så behöver? Jag skjuter här, kan jag göra. Jag tänkte att jag måste ha eld, men jag måste ha bensin här ju, på något sätt. Jag måste ha bensin på något sätt. Be a way to burn away that barrier. Där är någonting. Kan bara dra in här eller? Det kommer en massa trevligt där, okej, okay, bra. Olja och blod, ja, ah, trevligt. Ja, det kommer det här ju. Nu ska vi testa igen. Där.
that barrier's down. Okej, kopplar en ficklampa plötsligt. Är det kolsvart här framme nu eller? Uppenbarligen var det kolsvart här inne. Så kopplar en ficklampa. Oh my god, vad högt det var här. Hoppa hit eller? Oh shit. Oh my god, det är skithögt upp. Hoppas mitt rep räcker dit nu. Is this some kind of bloodletting chamber? Oh my god, I must stop it, brother. Kan jag mera jag ska upp eller? A barrier. Vad enkelt, du börjar lära mig det här nu. Den här quizen som var. Det kommer säkert mer skit nu. Det känns som det värsta pusslet på väg nu. Vad händer nu då? Händer någonting överhuvudtaget? Nej, det försvann någonting, eller? Must be a way to turn the second wheel. Okej, jag ska ta wheel till någonstans. Okej, jag ska ner med skiten hit ner på något sätt. Must have taken hundreds of sacrifices to get enough blood to fill these channels. Ja, något. Hur ser det här ut då? Där ser det ut att vara rätt ju. Linea fall upp där. Vet du varför jag gjorde det, men det kändes bra. Räckte det göra så, tror jag. Must be a way to turn the second wheel. Turn the second wheel. Där är ju, för det var någonting där ju. Får jag prova så här då? Kan man göra det? I don't know, om vi provar. Nej, det är för långt bort. Ja, men då gör vi tvärtom då. Jag tror inte jag når den där alltså. Prova ställa mig här då. Och skjuta på den där, går det? Provar. Nu skruvas väl den där, eller? Vad gjorde jag för ting nyss då? Jag drog den där även, det kan jag inte göra nu. Vad händer om jag gör det här? Jag händer ingenting nu va? Jag kan skjuta på den här härifrån också. Jag tog inte eld nu. Gjorde jag det? Jag åkte ner där, ja. Det är perfekt ju. Ja, smart ju. Det vart ju skitbra. Must be a way to turn the second wheel. Den där skulle inte vara där va? Nu skakar det till. Var det vart det rätt då eller? Rinner där. Det står stopp där alltså. Det är när kommer att elda upp saker och ting.
jag känns som att man måste snurra på den där på något vis alltså. Det känns som det. Vad är så här då? Frågan är hur det ska stå, det är frågan. Så kolla vad som händer. Det rinner ner här. In i den, så, runt där och så ner där, ja, ja. Men det tar stopp där sen. Så det är rätt fel igen va? Det är det inte det? Ner där. Rinner här någonstans. Och det tar stopp där ju. Så gör det. Ja, det gör det faktiskt. Det kan inte vara det där rätt det heller då. Vi kanske ska kolla det här först förut. Det kanske det här ska kolla på först. Vad som är bäst. Den rinner ner där nu. Ja, det här. Då kapar jag av repet nu då. Får jag ändrat den? Måste jag ha ändrat den? Jag tror det. Rinner där. I den där skåran där. Ja, ner dit, ner. Ja, nu måste det funka. Nu är det rätt, tror jag. Jag tror det är rätt nu. Jag tror jag klarar den faktiskt. Burn, baby. Nej! Vad fan? Oh, jag tänkte att du missade den. Ska vi se. Haha, I got it! Now, to find the silver box. Så har jag kommit in dit redan alltså. Ett vit ja, håret. Grå. Ett grå, va? Vad ljuset gör att det ljuset gör. Så saknar en del, sån där. Jag får inte som överlevde den här resan. Fick jag vapnen då? Så den ploppa upp nu. Då springer den, vad ska jag göra för mig? Vad händer med mina vapen är borta? Jag kan inte göra så mycket, jag kan bara springa en. Det där var någon som jag ska akta mig för antar jag, eller? Okej. Okay.
Vad ska jag ta vägen? Man får inga vapen plötsligt. Jag kommer inte dit. Brutalt då det här spelet. Kom inte rakt, kom inte vänster, kom inte höger. Uppe här då eller? Mina vapen är bara borta plötsligt, det var inte bra. Nu har vapnen igen. Ha. Okay, I'll make my way back as soon as I can. Jag får använda vapnen här inne. Jag njuter inte särskilt mycket av staden här, eller byn. Måste man göra det? Captured. I know. They're holding him at the barracks. We're working on a plan to release him. I tried to get him, I'm sorry. He's a warrior. What's that? This is a key. It looks like it belonged to the mountain temple. It is adjacent to where they're holding him. Is the box of HL connected to the barracks? Is that why the cult occupy the temple? Let's have a look at that. It has to be subtle, silent. Is there a back way? There was one, by the salt mine, but it has deteriorated. It's treacherous. I might be able to manage it. Perhaps. You did survive the sacrificial pit. I haven't been back inside since I was a child. But from what I can remember, the barracks are within an inner stronghold. If I can get in through the back way, I can clear a path and let you in. We will free Epsley, then go find the box. I'll take care of myself. You go after the box. Okej. Nu tar jag min hjälp. Oj.
Vad ska jag nu någonstans? Jag ska tillbaka igen. Jag ska upp hit någonstans. I don't know. We're trying to keep a low profile. I would go. Only I can't abandon my post here and time is running short. It would mean a lot to Queen Honorato and Rebellion. Varför sitter du där? Kan du skriva på tidigt eller? Ska inte dit alltså? Vad fan, vad ska då? Det här är inte varit förut va? Kanske hit bort, gärna. Vad gör ni för ting här då? Odar man någonting eller? Eller tvättar man sådär? Jonah, I think I'm close to the mine entrance. Uchu says it's at the edge of the mountain. He sent a rebel ahead to open it. Thanks. Here it is. Jag är tillbaka jämt. Var inte jag förut? Eller? Kommer jag dö när jag hoppar ner eller? Gick. I need to be careful. All full up. Can't carry any more. Man får gå så sakta för mig. Stolet eller? Det är det du vill att du ska ha, eller? Du vill ju skjuta av snart, eller hur? Det är som jag är dålig på. All full up. Can't carry any more. Hoppa dit eller? Oh shit. Kabuji kuhelani. Tulaka tuusha. Telumo. Teiko. Daktehao kabuji kme. I'm in. Unuratu just left with her. Yeah, I left her. She'll be ready when you open the gate. Okay. Smygare ska jag göra bästa ljudet för mig. Åh, det låter lite grann här, bara så du vet. Wamantakani kakale, janu jantala suktal jetel ukilel kiko. Walkila, shena cho... Börja snacka du med. Snackar du med någon annan eller? Nej. On the right track. Kan man göra så här förresten? Kan man se? Kan man se fienden på det här sättet eller? Kommer inte ihåg det. Det verkar inte så. Careful.
Shipalchuko so okwautan tak belama. Okej, två stycken. Maukatuyan tuskutaki kuba lekushul makobo. Waksakola. Vale misbalu belal. Yankoksik tuyole kukulkan lebejo. Minha. Minma. Paashi. Jan impactik. Shambashkela. Det var enkelt, va? Den här gången. Brutalt. Det här lotar de automatiskt, gör inte det. Det ställer in att jag gjorde, va? Ja, exakt. This looks like the right place. Alla folk var där då. There's a gate I need to open. What? Han kan röra sig bakom den här, eller hur? Eller flera stycken där. Ska jag ens? Så ska jag. Ska jag ens dit? Ska jag inte hit bort istället? Nu har jag inte gått att kasta, eller hur? Nej, det hade jag inte. Jag tror jag hade det. Fuck me! Surprise! Så han är inte sett, han är inte sett förut, va? Du är där också, aha. Nej, jag tog. Kul alltså. There's a gate I need to open. Kan jag använda den här då? Den här är ljuddämpare, ja, är inte det? Det är bättre, tror jag. Ingenting alls. Se inte vad folk äter, det är det som är problemet. Oh, han borde ha sett mig nästan där. Ja, kan man skjuta så också, va? Kolla här igen. Okej, de har sett mig. Jag dog inte så lätt till den. Fan, byta vapen. Jag hinner inte byta vapen. Det är det problemet där. Vad duckar du håller på att gavlas för?
Fan, vad skjuter du ifrån? Har du inte koll? Spring in här, då kan det bara komma en i taget ju. Ja, du vinkar. Kan jag ta lite in för länge uppenbarligen? Kan jag heala mig eller? Det är bättre. I need to open that gate. Chauffören är alla jävla håll, känns det som. Plockar jag upp ammo, eller är det inte plockat upp direkt? Plockar pengar, tror jag, va? The gate mechanism might be on the top of that wall. Man får kanske sådär också. Vad sa du? Hör inte, vad sa jag? Vad ska jag? Ska dit upp? Där kan jag gå. Jag kan göra något med den där. Och mer folk. Jag tyckte jag hörde några fler folk. Eller? Vi får mer folk här. Jag tänker den där solid gulden där som står där. Värt mycket pengar. Okej. Okay. Jag ska svinga den där igen, eller? Kan man göra det? Nej. Varför ska jag gå hit för? Jag svingar mig där, det känns jättekonstigt att jag svingar mig där. Jag har redan kommit hit en gång. Det känns konstigt att svinga upp sig på den här och sen vidare till den. Vad ska jag göra det för? Ja. Provar. Det är ingen nytta alls. Okej, okay, ja, det var en som sprängde det. Man kan klättra här, fan. Så var det för den. Ja, det är hon som kommer där. För att skjuta dem. Tony Sokol, Kalangville!
Ska jag hjälpa dem eller? Mother! Would you get him out of here? I don't know. Varför? Okej. Okay. Dör hon nu, eller? Find a silver box. Jonah. How's Edsley? Fine. They got him out, but Unaratu was captured. Oh no. Are you okay? Yeah. I'm going after the box. I don't know how long it'll take. Thanks. Okay. The serpent. That's it. Vadå? Jag vet inte hur långt ska spela mera. Jag vet inte hur långt det är kvar. Det känns som jättelångt kvar. Ja, vi kör lite till. Vad är klockan? Timme. Hoppsan! Jag ska dit alltså. Det är skitlångt dit. Vi kan hoppa dit alltså. Okej. Okay. Jag trodde inte jag skulle göra faktiskt. Jag chansade bara där. Oh, där var tur att jag klickade på kappjärn. Ska den ner, va? Ner. Nå, den kommer ner. Titta. All full up. Can't carry anymore. Den är snart framme ju. Okej, jag undrar, jag ska upp alltså. Hur kommer jag upp då? Okej, jag ska ner. Är det? Inte fan alltså. Så långt är det inte repet, nej. Kan jag ta rätt eller? Nej. Okej, okay, jag skulle ner i vattnet. Haha, jag tror jag dog. Full. Jag kan plocka av det. Då. Okej. Okay. Snart framme tror jag. Ska jag upp där bara eller? Ja. Okej, okay, jag skulle visst vidare. Det var inte bara dit jag skulle. Looks like there's a temple down there. Vad gör jag? Jag ska komma dit då. Måste komma dit. Okej. Okay. Woho! Bra, jag kan säga. I got Unaratu captured.
What's Dominguez gonna do with her? As long as he needs the box. I hope. Tjena. Jag har gett mycket skada, nej, men jag har skitmycket skada. Ja. Vad står det primer? Okej, okay. Jag tror jag avslutar här faktiskt. Hur många skills har jag då? 2 skills. Noll skills. Ja, jag avslutar där tror jag faktiskt. Det är bra avslut. Och nytt nya äventyr nu. Tack för att ni tittade i alla fall då. Och det hjälpte lite grann hur ni skulle komma framåt och så. Med lite pusselspel och så. Mm. Ha det bra då. Ta med upp klippet och kommentera vad jag ska spela nästa.